Hallå boys och välkomna tillbaks till Barre Bosas liv, the motherfucking life. Tyvärr så hände det något konstigt med, jag spelade in, som ni vet så skulle det ju vara Minnesota-matchen och Florida-matchen den här episoden då. Men när jag spelade in de matcherna, sen när jag skulle skicka in det på redigeringsprogrammet och så krånglade allting, allt blev osynkat, så jag får helt enkelt göra ett nytt avsnitt nu med de två andra matcherna. Men som ni kan se så vann vi mot Minnesota och sen förlorade vi mot Florida då med 4-2. Och jag kan säga att vi gjorde inga poäng mot Minnesota då. Men de två målen som vi låg under med 4-0 till tredje perioden. Och de två målen som Arizona lyckades göra assisterade Barre Bosa till. Alltså båda målen, så vi fick två poäng där. Vilket var väldigt viktigt, men nu är det inte de matcherna som gäller, utan nu är det Tampa Bay, Florida igen och sen spela Carolina då. Och det är tre tuffa matcher, så jag tycker vi hoppar in direkt mot Tampa Bay. De är riktigt vassa som ni ser, de har 7 vinster och 2 förluster. Vi har 5 vinster och 2 förluster, så vi hoppar in direkt. Så får vi passa oss för Steven Stamkos och Tampa Bay. Okej, ni vet redan reglerna boys. Jag kommer simulera direkt och ser att Tampa Bay tar ledningen med 1-0. Ryan Callahan i powerplay igen. Som jag har sagt, Arizona Coyotes boxplay verkar inte fungera. Så vi simulerar andra perioden och ser att det blir lite fler mål. Tampa Bay leder med 3-1. Filppula gör mål. Och sen Kucherov också där. Som ni ser igen, powerplay mål. Det är powerplay mål hela tiden. Men som ni ser så gör Ekman Larsson också mål i powerplay. Jag vet inte om vi fick poäng där eller inte, men det kan vi kolla upp sen. I alla fall, nu simulerar vi tredje perioden och ser att Steven Stamkos gör mål i sista perioden, 4-1. Jag sa att vi skulle passa oss för honom, men tydligen lyssnade inte Arizona Coyotes, så vi får en till förlust med 4-1. Vi hoppar in och kollar lite vem som assisterade till Oliver Ekman Larssons mål. Jag tror nog inte vi gjorde det, men vi får alltid hoppas. Och som ni ser så är det ingen cam idag. Jag ber om ursäkt för det, men det kommer inte bli cam på några videos för att min mobil har total kaosat nu. Alltså kameran är jättekonstig, så ni får vänta helt enkelt med cam. Men jag hoppas ni kommer gilla den här videon ändå. Glöm inte att lämna en tumme upp också. Som ni ser så är det Bodker som assisterar Oliver Ekman Larsson. Som gör sitt första mål också i Arizona Coyotes. Filppula gör sitt femte mål och Steven Stamkos gör sitt femte mål också. Men tuff match, vi hoppar in i nästa match som är mot Florida. Vi förlorar med 4-2 förra matchen. Så nu gäller det att vi kliver upp ett snäpp och helt enkelt kör över Florida den här gången. Okej, så nu är det nästa match som gäller. Vi glömmer Tampa Bay-matchen och hoppar direkt in mot Florida Panthers. Simulera första perioden och ser att det står 0-0. De leder skotten där med 12-8, men det är en jämn match. Vi simulerar andra perioden och ser att Arizona Coyotes tar ledningen med 1-0. Det är Vermette som gör målet i powerplay också, så Arizona Coyotes powerplay verkar fungera riktigt bra. Vi simulerar tredje perioden nu för att hoppas att de kan hålla ledningen. Bam! 2-2. Skämtar du med mig? 2-2 som ni ser, Hansa gör mål och sen är det jag vet inte hur man uttalar det, och Huberdeau som gör målet. Så det här kommer gå till förlängning. Vi simulerar och ser att Arizona Coyotes tar vinsten. De tar 2 poäng där. Keith Yandle är det som avgör matchen. Kaptenen kliver fram och visar att det är han som ska lyfta laget. Och om vi kollar där vilka som gjorde poängen, jag vet vilka var det som gjorde mål nu. Det var Vermette gjorde målet, Hansal och Keith Yandle. Så vi får hoppas att vi kanske assisterade till något av målen. Annars kan det bli svårt att hålla sig kvar i andra kedjan. Som vi ser, Hansal, det är Vermettes mål, assisterades av Hansal. Och sen gjorde Hansal mål där, Doan och Bodker assisterade, och sen gjorde
Jandal Mora assisterar av Hansa. Så Hansa hade en väldigt bra match. 3 poäng av honom, 1 mål och 2 assist. Riktigt bra att han har kommit igång också. All right, boys, nu smäller det. Det är Carolina, det är sista matchen i den här episoden. Ni ser att Gleason redan lagt in en tackling, så vi börjar direkt att simulera första perioden och ser att Jeff Skinner sätter dit 1-0 mot Arizona Coyotes. Jeff Skinner är en väldigt bra spelare där, Carolina-spelare. Handledsskott som Vicente släpper in. Vi kör med andra målvakten, verkade som. Vi simulerar andra perioden och ser att ingenting händer. Så det står 1-0 till Carolina. Det är ett bra resultat. Vi kan vända den här matchen. Som ni ser, vi leder skottstatistiken med 20-15. Så vi hoppar in i tredje perioden, så får vi hoppas att Barbosa kan trycka till några poäng. Han har inte gjort något poäng de här två matcherna som har varit innan den här matchen. Så let's go, boys. Okej, så nu kör vi. Som ni vet så är vi andra kedjan, så vi kommer inte börja matchen ute på isen. Men vi simulerar till nästa byte direkt, så får vi hoppas att vi kan göra några poäng. Som sagt, och Arizona Coyotes kvitterar. Jag vet inte vem det var som kvitterar. Vi får se där. Nej, det var inte folk. Förlåt mig, jag sa fel. Vet inte vem som kvitterade, men det är riktigt viktigt för Arizona Coyotes. Och Barbosa trycker till Boychuk igen, som får ändå med sig pucken här. Kom igen nu, Korpikovski. Droppa till Barbosa som vänder upp. Dra slagskott. Bra räddning där av Kudobin. Bra kämpat av Barbosa som får tillbaka pucken. Skjuter utanför. Hittar Barbosa som vänder upp. Slagskottpassning. Och varför är inte Korpikovski där med klubban? Han kunde styrt in den där, men han var inte med klubban. Kom igen då, Barbosa får den. Vänder upp, dra skott. Och det är mål! Det är mål! Det är mål! Barbosa går ner på knäna. Han firar sitt mål. Och det är 3-1 till Arizona Coyotes. Barbosa sätter dit sitt tredje mål för Arizona Coyotes. Mycket fint där. Han plockar upp en sargstuts. Vänder upp där. Skjuter snabbt under armhålan på Kudobin. Och det är 3-1 till Arizona Coyotes. Och det är tredje poänget, eller tredje målet för Barbosa. Kom igen nu, Schlemenko. Passa, passa, Schlemenko fort. Bra. Oh, jävlar. Nummer 28, undrar inte om det är semin. Åh! Oh! Och så är det Bodker som åker på Kudobin. Och det var jäkligt konstigt att de inte hoppar på honom där. Han får tillbaks pucken där, Gerbe också. Han skär in också. Ta pucken då. Ta pucken då, backen. Aj, aj, aj. Vi får ett minus där. Negativ feedback. Inte så bra. Det var faktiskt dåligt spelat av backen och Barbosa faktiskt. Det var dåligt snack helt enkelt. Ingen gick på spelaren, så han fick göra som han ville. Och Erik Ståhl trycks till. Men skojar du med målvakten? Ja, men herregud. Det är till minus där för Barbosa. Vi är minus 1 den här matchen. Kan inte skylla på Barbosa det där målet, utan han gör en mycket bra tackling på Erik Ståhl där. Men målvakten släpper en lite konstig retur. Och Gerbe som ni ser kvitterar. Men det är slut på tredje perioden. Det kommer gå till övertid igen för Arizona Coyotes. Så vi får hoppas att kanske kaptenen Keith Yanda kan kliva fram igen. Okej, så nu kör vi övertid. 5 minuter, vi börjar på bänken. Vi får hoppas att inte de avgör nu, utan... Jajamensan! Jag tänkte säga att hoppas inte de avgör, utan jag vill spela. Men det är Shane Doan, tror han heter, som avgör matchen. Och jag tror faktiskt han är toppspelaren i Arizona Coyotes. Jag tror faktiskt han ligger etta i målligan. Jag tycker vi hoppar in i statistiken lite, spelar statistiken och ser vem som ligger etta i poäng och så vidare. Vi ses där, boys. Ta det lugnt och som sagt, jag kommer tillbaks. Okej, så här är statistiken på alla spelare. Ni ser att Hansal är det som ligger etta med 10 poäng på 10 matcher, så han snittar 1 poäng per match. Sen ser ni att Shane Doan ligger på andra plats där, Bodker med samma poäng. Och sen ligger Barbosa på en fjärde plats med 8 poäng. Riktigt bra. Som ni ser, 40 utvisningsminuter också, vilket är inte så jättebra kanske. Men som ni ser, vi har ändå 3 mål och 5 assist, vilket är riktigt bra. Som ni ser, Korpikovski har också spelat
Riktigt bra. Fem matcher, fyra mål, ett assist. Så han har också snittat ett poäng per match. Så det är helt enkelt Arizonas spelarstatistik just nu. Vi ligger på en fjärde plats och är rookie. Så vi har ändå spelat bra boys. Vi har spelat bra. Men det var allt för den här episoden boys. Nästa episod som ni ser kommer att hända är massa grejer. Det kommer att vara fyra matcher. Det är Washington Capitals, Toronto Maple Leafs, Anaheim Ducks och New York Islanders. Så det är fyra tuffa matcher. Fullspäckad vecka där. Massa grejer, massa matcher. Så jag hoppas ni kommer att se fram emot nästa episod. Jag hoppas att ni har gillat den här episoden också. Så glöm inte att lämna en tumme upp om ni har gjort det. Skulle varit riktigt kul om vi nådde 40 likes boys. 40 likes, det är inte helt omöjligt att nå ändå, eller? Det tycker jag att vi kan lyckas med, 40 likes. Så, ja, vad ska jag säga mer? Kommentera nedanför. Vad ska vi säga? Kommentera nedanför hur ni tror att. Jag vill att ni ska kommentera hur många vinster kommer vi få nästa episod. Det är fyra matcher då den här veckan. Så kommentera hur många vinster ni tror kommer bli helt enkelt. Jag vet inte fan hur jag fick ihop den meningen. Skitsamma, ni fattar säkert. Så i alla fall, glöm inte att göra det. Glöm inte att lämna en like så ses vi i nästa episod. Ha det riktigt skönt boys.